Då säger vi välkommen tillbaka till ännu ett avsnitt av Muscles Without Bands, podden slash videocasten där vi inte en enda gång ens har nämnt vad vi själva heter inför, eftersom att vi redan förutsätter att ni vet vilka vi är. Vad skulle det där vara bra för? Nu vi börjar om igen. Då säger vi välkommen tillbaka till ännu ett avsnitt med Muscles Without Bands. Fredag är kommen, det är helgen som står för dörren och det är 8 veckor kvar till SM i bodybuilding and fitness. Och just i detta stunden nu så är det typ världens krig på Instagram, vilket är jätteskoj. Ja, det är underbart. Johan Fellmark called out Josef Babar. För att det ryktas om att Josef ska köra minus 90. Och Johan kände att nej Josef, det är ingen bra idé för jag kommer att ta upp det. Jag vet inte vad vi tycker om Josef ska köra minus 90. Alltså på ett sätt kan jag ändå säga att det är det enda med värdighet han kan göra. För att han vann förra året rättvist, inget konstigt. Jag körde inte så han var bästa. Han fick alla de här extra priserna. Han gick väl där för de här 4 priser tror jag. Mm, ja, precis. Men jag kan ju tycka att det är ganska sorgligt året efter för att göra samma sak. Alltså det bevisar bara att han inte är mentalt redo för att ta nästa steg, nästa typ av, alltså han failar på EM. Axeln så suspekt ut, han blev neddömd. Men och sen försöker jag om allt igen på SM. Alltså ta steget vidare om du nu är så duktig som du säger, eller upp i minus 90 som du nu verkar skulle göra. Det är helt rätt av honom. För att han har egentligen inget mer att bevisa i CVB. Men i minus 90 så kan jag ju faktiskt försöka bevisa något. Det kommer inte gå med. Vi citerar Joar att fick nyligen reda på att Josef Alfa väljer att möta oss lite större grabbar på SM-scenen om 8 veckor. Kul! Och så en jätteglad smiley med hjärtan i ögonen. Vi är båda duktiga på sörer, Josef. Men minus 90 bodybuilding är aningen större än minus 180 cm CBB tyvärr. Jag är skeptisk till ditt val måste jag erkänna. Men du har 8 veckor på dig. Så se till att växa. Och snälla, glöm inte räfflorna hemma i soffan. För vi andra kommer fylla ut vikten med räfflade glutes. Joa är väl inne på samma spår som alla andra. Josef har bara aldrig haft en riktigt räfflad rumpa. Så det är nog dags att stänga munnen och sluta äta så mycket skit. Det är okej att prata skit, men man ska inte äta skit. Men vi fick ju faktiskt en liten känga tillbaka här också. Jag tror den kom upp efter att Joa la ut den här. Och det var ju faktiskt hans kära flickvän som la ut något som, jag tyckte det var rätt festligt, men det verkar ju som att han har ångrat sitt beslut och ska gå tillbaka till CBB. För hon lägger ut här att låt mig bara tydliggöra en sak. Vi byter inte tävlingsgren bara för att vi inte vann vår senaste tävling som verkar vara nya inom sporten. Och en pussgubbe efter det. Det var nog kanske en gliring till dig där, för du har ju tävlat i bodybuilding innan. Ja, fast jag har ju vunnit det. Ja, i och för sig. Konstaterat, han skulle upp i minus 90 för att slippa dig. Men han ändrar sig så han ska komma tillbaka till CBB och möta dig. Men det är inte bara mig. Alltså Kalle Bonus ser bättre ut än någonsin på bild. Även på bild. Alltså, han har ju sett jättebra ut på bild tidigare också, men han ser bättre ut på bild nu. Och den här Ayman Josef från Stockholm är jätteduktig. Han har varit med på nordiska allt. Ja. Mm. Josef ligger 10 kilo över CBB-vikten eller vad han skrev. Så att, det är inte vi tre som har något bevis. Det är han som har något bevis. Jag tror att han ändå inte kommer kunna vinna någon grej, så ser det bättre ut för honom att våga ta steget till minus 90. Det är ett fruktansvärt fel att gå ner i CBB igen när man redan har vunnit allt och fått pisk. Han kan inte vinna mer än han gjorde förra året. Han kan bara förlora på ställ upp. Och det kommer han göra. Men på tal om att byta gren här i vilt här, så kan vi då också ta och presentera dagens gäst här som är en av två damer faktiskt här i år som fortfarande som juniorer. Båda har representerat Sverige i bikini fitness innan på EM, båda två. Mm. Och de har väl varsitt SM-guld tror jag. Nej, Sara vann aldrig junior-SM, det gjorde hon inte. Men Ellen som är med idag, hon har gjort det. Hon har vunnit Sweden Grand Prix i bikini fitness och nu ska de båda upp i body fitness. Det betyder alltså att det här är en potentiell kandidat till att vinna SM-guld i två olika grenar som junior. Det har inte hänt förr så vitt vi kan veta i alla fall. Nej, men det har inte gjort, för det har inte funnits juniorklasser i BF, CBB och bikini så där fruktansvärt länge. Så nej,
Det kan nog ligga någonting i det där, så att säga. En år tillbaka eller något sånt här. Ja. Men det är i alla fall Ellen Nilsen från Sveriges suraste stad Örebro som är gästen idag. Så att vi ska väl inte ta och dra ut på tiden allt för mycket mer, utan vi tar och ringer upp henne på direkten, så ser vi om hon är glad eller sur eller vad hon nu än känner för att vara den här fredagen. Jag tror hon är rätt glad. Det tror jag med. Vi chansar. Ja, vi hoppas. Och vi tar och anropar det som vanligtvis är sett som Sveriges suraste stad, alltså Örebro, och Ellen Nilsen. Hallå, hallå. Hej, hej. Jag ser inte så sur ut, va? Nej, du gör ju inte det. Jag är väl den gladare delen av Örebro, kanske. Ja, men exakt. Det är ju lite som det här som jag tänkte på här innan, att jag var på konferens med jobbet här i våras, och då hade vi en föreläsare som nämnde där om att Örebro är en förbannat sur stad. Liksom att man kan komma fram till någon fram på stan och bara säga att ja, men gud, vilket fint väder är idag. Ja, men det är väl skitsamma, det kommer ju regna imorgon ändå. Eller man kan komma till jobbet på en fredag. Ja, äntligen fredag, gud vad roligt. Ja, om tre dagar är det måndag igen, ungefär. Så ja, men det, alltså. Det är lite den nivån, alltså, det är det faktiskt. Ja. Men jag inte spenderar så mycket tid ute på stan. Jag är mest nog i gymmet eller hemma. Ja, men precis, men jag har aldrig sett dig sur, så att... Nej, jag är väldigt sällan sur. Ja, väldigt sällan. Nej, men det är ju en fördel. Ja, det är det. Och nu har vi så lite som, ja, imorgon är det väl 8 veckor kvar. Ja, söndag blir det 8 veckor kvar. Jag kör söndagen, ja. Ja, ja. Det närmar sig lite för snabbt. Du kan ju bli den första junior någonsin som vinner SM-guld i 2 olika grenar. Det är ingen som gjort innan. Är det inte det? Nej. Ingen press, ingen press. Ingen press. Jo, det känner jag av, kan jag säga. Nej, men alltså, jag tycker inte det är så... Jag är fortfarande väldigt lugn egentligen. Jag vet precis vad jag ska göra och... Ja, jag kan inte göra mer än mitt bästa egentligen, och sen är det upp till domarna att avgöra om det är jag eller någon annan som tar hem det. Så länge jag vet att jag gör det jag ska, så får resultatet bli som det blir sen. Men med 8 veckor kvar, känns det fortfarande rätt att gå över till body fitness? Helt rätt, helt rätt. Jag känner att bikini, jätterolig gren, jag trivdes väldigt bra där och gjorde ju väldigt bra ifrån mig, men någonstans så kände jag att jag fortsätta träna på i det här tempot och alltså verkligen, men träna hårt och äta mycket som jag ändå tycker om att göra, så kommer jag så småningom att växa ur bikini. Jag kände att det är lika bra att gasa på direkt och sen klättra upp i den grenen jag verkligen känner att jag hör hemma i. Kul, för jag tänkte på det, för det var ju knappast så att den gick bra i bikini förr. Det gick ju väldigt bra. Ja, det blev en jävla berg- och dalbana uppåt där ett tag. Mer än vad jag var beredd på, tror jag. Men vad hände på EM? Alltså, vad fick du för placering på EM? Du gick inte till final så mycket. Nej, jag åkte i elimineringen redan, så det var ju inte ens vidare till förbedömningen. Men innan dess gick våren väldigt bra med Oslo Grand Prix, Sweden Grand Prix. Ja, Oslo Grand Prix kom jag ju 2:a i senioren och 5:a i junioren. Det som hände junioren tror jag var att jag var, ja, jag är väldigt lång, jag är 1,83. Ja. Och det var jag och 5 tjejer på typ 1,60 i final. Så att jag såg ut som en bjässe bredvid dem. Ja, men det är jag tappade nog ganska mycket på det, tror jag faktiskt. Ja. Med tanke på att jag placerade mig så pass mycket bättre i senioren sen. Och sen veckan därpå så gick jag och vann Sweden Grand Prix. Och knep landslagsplats till EM. Så det är ju tung merit att ha Sweden Grand Prix. Ja, och det var ju lite mer än vad jag hade räknat med också. Alltså jag hade ju inte ens tänkt tanken att men det här vinner jag. Liksom, utan men det var hade... seniorklass? Ja, det var det. De körde inga juniorklasser på GP då. Och det var du 2021 då? Ja, 21 var jag, precis. Mm. Du har tävlat rätt länge nu om inte ute och cyklar. Jag har ju faktiskt haft förmånen att se dig nästan från din första stund, om man säger så. Ja, just det. Från... Team MM Sports back in the days. Ja, team 10%. Det är, ja. Ja, men det är den. 10-40. På egna varumärken. Mm. Exakt. Så lyxigt hade vi det. Ja, men exakt. Nej, men det är ju faktiskt... Jag kommer ihåg att jag fick i alla fall en ganska stor chock under 2016 i alla fall. För att, vad var det första tävlingen du gjorde? Det var väl Lucia-pokalen 2014. Jag tror du kom 6 eller något sånt där. Ja. Sen så var det Tyngre Classic. Då hamnade du ute i skogen.
Ja, där jag kollar tillbaka på gamla bilder och liksom inlägg på Instagram och bara, vad fan håller jag på med? Alltså, jävla idiot. Ja, det var det jag tänkte, för att jag tyckte ju att på Lucia, nu hade vi inte någon vidare koll på hur bikini skulle se ut eller något sånt där, men ja, du var ju inte jättegrov, om man säger så, men sen... Nej, och jävligt hård. Ja, men du var stenhård redan där, och sen så var du ännu hårdare på tyngre. Ja, jag är ju en sån här person som gillar självplågeri, håller jag på att säga. Nej, men jag coachade ju mig själv för tyngre. Och jag är ju så lätt att fastna i hjärnspöken, och då blir det att man drar ner sig och ner och ner och ner och ner, och till sist så bara, alltså, kroppen var ju så jävla trasig. Så jag har aldrig sett en så sönderdietad människa i hela mitt liv, tror jag inte. Jag tog faktiskt, och jag var tvungen att scrolla tillbaka lite på din Instagram bara för någon dag sedan, alltså häromdagen, bara för att jag visste att du skulle vara med här nu då. Tänkte, men hur såg hon ut första gångerna där? Ja, du är fan inte stor. Alltså, du ser riktigt, riktigt hungrig ut. det var jag. Väldigt liksom, men jag såg ut som en liten flicka. Alltså så en väldigt hungrig stackars liten flicka. Mm. Det var väl så man kan definiera det. Men sen hände något? Ja, jag vet inte vad som hände där, men jag var så jävla trött på att kontrollera kosten, egentligen sagt. Alltså, med tanke på, jag har ju tidigare ätstörningsbakgrund och sådär, så har jag ju varit stenhård mot mig själv sen jag började träna 2013. Men där någonstans efter tyngre så fick jag väl nog egentligen, och jag bara åt mycket, tränade hårt, gick upp i vikt som fan och blev rätt knubbig. Men det kände jag ändå så här, absolut, det kanske var onödigt att gå upp och gick upp 17 kilo eller något, från 63 kilo till 80 liksom. Men jag kände ändå det var skönt på något vis för kroppen att få den lilla återhämtningen. Och sen fick jag för mig att nej, men jag vill göra en riktigt bra bikinitävling. För jag hade egentligen tänkt att gå över till bodyfitness redan där. Men sen kände jag att jag fick ingen bra avslut i bikini, och jag ska inte byta gren bara för att se mig misslyckades i den här. Så då drog jag på en satsning mot junior-SM 2016 och gick och vann sen. Och därifrån gick det väl egentligen bara uppåt sen. Vi vann Tyngre Classic några veckor därpå. Och sen var det ju vårsäsongen 2017 där Oslo Grand Prix och Sweden Grand Prix och EM och allt det där kom. Alltså jag har aldrig riktigt planerat så här, de här tävlingarna vill jag köra, jag ska ta den placeringen, jag ska göra det här. Utan det var så här, ja fan, det här gick ju bra, men då kör vi på. Då får det gå som det går. Jag vet inte. Ja, men det är det där som är lite intressant också, för att det var ju verkligen en helt annan person som jag såg. Jag kommer ihåg att jag kollade den här livesändningen på Stay Live när du körde junior-SM. Jag fick ju sån sabla chock. Vänta lite, vem är det där? Det där kan ju inte vara Ellen. Alltså, hur många kilon tyngre är hon inte då i såna fall? Och så såg man och kollade, nej, alltså hon kommer ju vinna. Det var ju lite det där. Och sen fortsatte det på tyngre. Tyngre, det vi diskuterade lite innan här, med tanke på att det har ju inte gått dåligt för dig i bikini på något sätt. Nej. Det diskuterade vi om, att på tyngre, då slog du ju en viss Amanda Larsson som gick och vann proffskort här om veckan ju. Ja, men visst gjorde jag det. Ja, alltså jag fick för mig det när jag såg att hon vann proffskort. Typ, fan, har inte jag tagit henne på en tävling någon gång? Så liksom, ja, det är så här, jag vet inte riktigt hur jag ska känna över det. Det är ju ashäftigt liksom, men så känner jag att varför har inte jag ett proffskort? Nej, kanske inte riktigt, men ni förstår vad jag tänker. Mina ambitioner framöver att bli proffs, eller vad är grejen? Alltså jag är lite kluven till det där med proffslivet egentligen. För jag älskar att tävla, jag älskar att träna och alltså lever för den här livsstilen. Men vad jag har hört om proffslivet så är det ganska låst, om man kan uttrycka sig så. Ja, men om vi tänker på frågan då, kommer du fortsätta häva på SM liksom 20 år som Karina Isaksson, eller vill du ändå vidare liksom och utmana dig själv? Du behöver kanske inte vilja bli proffs, men du kan testa tuffare tävlingar liksom. Ja, så alltså jag vill ju hela tiden levla upp mig lite grann. Ja, men det är det jag menar. Så slutligen så kommer du vara där ute på de tävlingarna det handlar om proffskott liksom. Ja. Livet lockar, men fortsätter man träna hårt så utvecklas man. Precis. Nej, men jag tänker väl att jag vill se hur bra jag kan bli. Alltså jag vill bli mitt absolut bästa, och sen hur långt det räcker, det är på framtiden att utvisa helt enkelt.
Jag är fortfarande så här, jag har svårt att se att jag är en person som är bra på det här. Så jag är så här, ja, men jag tränar, jag dietar, jag ställer mig på scen, får vi se hur det går. Alltså lite så, jag är väldigt svårt att föreställa mig att jag skulle kunna ta ett proffskort. Men jag ska inte sticka under stolen att det vill jag någon gång, om jag kan bli så bra. Har du svårt att se dig själv i mina SMR? Alltså, både ja och nej. Alltså, dels så vet jag ju inte riktigt hur motståndet ser ut. Jag känner till en person jag ska möta. Det är nog de flesta gör. De känner ju bara till två stycken som känns. Ja, ja, men precis. Och jag vet att hon är en extremt duktig atlet. Och där tror jag det bara är upp till domarna att avgöra vem av oss som är bäst. Så vi får se lite grann. Så att jag är lite så här, jag vet att jag är jävligt bra, men jag vet också att jag är inte bäst. Det finns folk som är bättre eller lika bra. Men ingen av er testat BF innan, så därför är det också lite roligt, för ingen har tidigare meriter från Nej. BF. Ni har båda jättefina meriter i bikini, men ni är helt oprövade i body fitness. Ja, men det är det som blir lite spännande, att vi har gjort lite liknande väg. Liksom. Hon körde ett VM och det gjorde inte jag i och för sig, men från bikini till BF, liksom, det är ju egentligen ingen av oss som vet hur vi kan stå oss i den grenen. Nej, det är liksom... Men ni har en gång innan i en overall på tyngre? Ja, vi möttes tyngre 2016 i en overall och då slog ju hon mig. Gjorde hon. Ja, då tänker man ofta kanske det är så att bikinitjejer, som du sa, hände på Oslo, att är du lång mot korta tjejer som du ofta blir i en overall, så kan man en fördel. Men det behöver inte vara en nackdel i både fitness eller vad tror du? Nej, det är lite det jag tänker. Att i bikini, då var det så här, ja, men är du liten och nätt, liksom, ändå muskulös, men väldigt, ja, men kort, tunt byggd, liksom, så ja, du har en större chans. Men i BF, är du lång, ganska maffig, liksom, sticker ut på scen, då tror jag att där är en fördel jämfört med hur det var i bikini. Kolla bara på Marina Chemron, hon måste ju vara längre på dig. Ja, vi är nog ganska exakt lika långa, tror jag. Ja, jag tänkte precis nämna henne. Vi delade ju rum på EM, hon och jag. Hon kom ju in med pokal efter pokal efter pokal, liksom, hela resan. Jag bara, fan. Så, ja, men hon är en stor förebild faktiskt. Och jag känner att jag kan relatera mycket till henne i och med att vi är lika långa. Och hon har ändå lyckats bli proffs. Liksom, så. Jag tror jag har koll på faktiskt en till som kommer köra junior-SM. Jag vet inte om det är helt bekräftat än, men Alice Bondare har ju... håller ju på och dietar i alla fall och har lös licens. Så jag misstänker att hon tänker tävla i alla fall. Ja, ah, okej. Okay. Det är i BF. Eller? Ja, precis. Junior. Ah. Hon är ju, vad är hon, 97 tror jag. Hon tävlar för, som alla andra som tydligen är med i den här podden, för Susegs team hela tiden. Allihop. Jaha. Han har swishat oss. Han har swishat oss. Ja, men eller hur? Sponsor. Ja, vi vet fortfarande inte vad han sitter och står och kollar på alla bilder. Det... Nej, jag har sett det. Det verkar vara någonting som är jävligt intressant utanför bilderna hela tiden. Ja. Men det är lite svårt också att säga exakt vem... egentligen, eftersom att ni två, du och Sara, ni är helt oprövade i body fitness. Jag vet att Alice har tävlat en gång innan. Men det är svårt att veta exakt hur storleksskillnaderna blir mellan er och sånt där, för att ni har inte stått bredvid varandra tidigare och så. Men hon kom trea på tyngre classic i alla fall. Framför allt så har hon riktigt bra ben. Men det har jag också, så ja. Det är hon är lite kortare än dig. Jag vet inte alls hur det kommer se ut där eller något sånt där, men nej, men då vet vi tre stycken i det här laget i alla fall. Får vi se. Ja, men det är alltid skönt att känna att vi blir åtminstone tre. Ni måste ju vara fyra. Ni måste ju vara fyra, för annars så kan du inte titulera dig som svensk mästarina. Oh, den är jobbig. Den är riktigt jobbig. Det gäller även i juniorklass. Det gäller i alla klasser. Jävla konstigt. Men ändå så här, blir vi färre än fyra, då känner jag så här, om det ens är värt att köra. För jag menar, kommer jag tvåa, men då kommer jag liksom, jag kommer absolut näst först, men också näst sist. Så fan, det är ju bara ovärt egentligen. Vi är inte så fina den på det, vi är väldigt ofina. Så vad väger du? Vad jag väger? Mm. 74,1 senast jag kollade i tisdags. Jag hoppas på att jag är under 74 snart. Och jag har ju sett dina fornbilder som du skickade till Susanne, och jag fettmätte dig när du var här, och det är ju väldigt kvalitativa kilo.
Ja, men jag börjar förstå det. För jag är ju så här, jag vill ju alltid ner och ner och ner i vikt. Liksom. Men det är bara på vågen jag kollar. Liksom. Men jag tror jag måste inse det att jag kanske inte kommer jättemycket lägre inom tömning. Får vi se lite grann. Det är benen det sitter mycket på. Det är väl lite det som är grejen om man går upp i body fitness också. Då får man sluta med det här att vara liten. Så länge formen är bra så är en tungvikt alltid mycket bättre än en lättvikt. Så länge formen är bra. Ja, men så är det ju. Men vad vägde du på EM när du tävlade sist? Jag vägde mig faktiskt inte mellan Sweden GP och EM för jag vill GP inte då? stressa upp mig. Men GP 68. Men jag var hårdare på EM så jag kan nog ha varit nere på 67 säkert. Ja, någonstans. Ja, Jag var ju väldigt hård på EM. Alltså, ganska lite för hård när jag tittar tillbaka själv. Vad var tanken bakom det egentligen? För gick ni in för att det skulle bli hårdare då, eller? Alltså jag minns faktiskt inte. Jag hade kopplat bort så mycket i huvudet. Så jag fick mitt kostschema. Jag bara, men det blir jättebra. Vi kör på det. Jag vägde mig ingenting. Liksom, inga konstigheter alls. Men jag har ju en jävla förbränning. Och är ganska lätt för att bli väldigt hård. Jag tror jag låg under 2000 kalorier om dagen i alla fall i 4 veckor. Så summa summarum så är det inte så konstigt att jag fortsatte att gå ner i vikt. Eller bli Nej. hårdare. Nej. Men jag vet inte, tanken var nog att vi skulle hålla mig hyfsat där jag var, som jag såg ut på GP. Men jag tycker jag tappade lite fyllighet, jag tappade lite tryck, jag såg mest bara ut som en lång pinne på scen, enligt mig. Du blev ju som sagt väldigt hård och det är ju inte kanske gynnsamt just i bikini om man säger så. Nej, Inte på den speciellt inte nivån. juniorklasser heller. Nej, Juniorer nej. vet jag, de brukar vara lite hårdare på. Ja, jag har hört talas om någon så här sista minuten försök att släta ut benen och att just muffins ska vara speciellt för ben. Jag förstår inte riktigt. Alltså då tänker jag så här, kolakakor, är det de som slätar ut axlarna då eller? Ja, men förmodligen, för jag fick inga kolakakor och axlarna var inte släta för 5 öre. Så. Nej, och då är frågan, blev benen slätare av muffins? Tyvärr inte, om det hade varit så väl. Nej, men för fan, du vet inte. Alltså, Troligtvis blev hårdare. ja, men alltså, jag vet inte vad jag fick trycka i mig sista dygnet där innan jag skulle upp på scen. Alltså, jag mådde så dåligt. Jag mådde så sjukt illa. Vi pratade liksom. Annars ska jag försöka recapa allt. Men det var ett helt paket med kokostoppar. Sen var det ett paket Oreos. Sen var det typ 200 gram kallrökt lax. Sen var det jävla massa riskakor. Och sen så var det donuts. Och sen så var det croissanter. Och sen så var det ännu mer donuts. Alltså magen stod ju rätt ut till slut. Så där dagen innan. Jag bara, hur fan ska det här se ut imorgon? Så jag bara, ja, det är ju gött att få äta innan man ens har tävlat, men alltså det här, jag vet inte. Jag reflekterar inte så mycket, jag orkar inte riktigt tänka. Men du gjorde dina första satsningar själv, eller? Eller bara tyngre? Nej, det var bara, nu ska vi se, ja, det var bara, jag var tyngre 2015 gjorde jag själv och sen inför junior-SM gjorde jag faktiskt själv också och tyngre där. Så de 3 gjorde jag själv. Men annars, första tävlingen som jag körde med Lucia, då hade jag faktiskt hjälp av Kalle redan där. Som coach sen också. Sen tog du in Kalle igen 2017. Ja, det gjorde jag. Jag tror egentligen det var han som pressade mig till att försöka klättra på lite högre nivåer. Och jag var ju så här, ja men på den tiden, jag var fortfarande så här, ja men jag gillade att vara ute och festa med tjejkompisarna, träna lite som jag vill, äta lite som jag vill. Ploja runt lite grann mest. Men det var väl han som vände mig lite där och fick ner. Ja, men fick mig att faktiskt inse vilket jäkla jobb man måste lägga ner. Och nu är du coachhjälp från bästa delen av landet. Han är i Malmö. Jajamän. Jajamän. Ja, hon är helt fantastisk som coach. Alltså, rak och ärlig och lätt att ha att göra med. Liksom. Och det är mycket raka puckar. Det är inga konstigheter egentligen. Utan det är bara Vad är basic. största skillnaden? Alltså, nu skiljer det ju såklart bikini både fitness, så det är svårt att säga exakt. Men vad upplever du största skillnaden i dieten sist och nu? Alltså jag tycker den här dieten känns mer som att jag är ute i god tid. Förra dieten var verkligen så här, ja men jag fick äta ganska mycket väldigt långt in på dieten. Så jag tror det var 2 eller 3 månader jag käkade 2400 kalorier. Liksom. Så jag droppade ju ingenting. Och jag var så här, kände paniken växa och, liksom, och Kalle sa det, bara, men vi ska bygga in dig i form. Liksom. Jag bara, ja men jag måste ju förlora lite fett, lite vikt måste jag gå ner. Liksom. Så
Så där blev det en sån här riktig jävla vråltömning sista 3 veckorna när jag låg på liksom 900 kalorier om dagen och mådde skit och liksom sov ingenting och höll på att typ av på kardion och gud, det var allt möjligt. Hård blev jag ju, så det är, ja, det viktigaste är att jag kommer i form liksom, men den här gången känner jag att okej, jag har 8 veckor ut, jag har kanske 5-6 kilo att tappa med tömning inräknat. Det är liksom inga problem. Så det är väldigt, väldigt lugn den här gången egentligen. Det är det som skiljer mest. Annars dietmässigt, bikini kontra BF, så egentligen inga stora skillnader alls. Träningen då? Vad skiljer träningen? Någonting? Så kallar jag väl ändå träning. Rätt hardcore med träningen liksom. Alltså, det är inga bikini-fjol på att anlägga upp. Nej, det var extrem träning där med Kalle också. Men det var mycket så här, ja, men FST7 och 10x10 och kluster och dropp och på nästan allt. Så det var ju slaktande träning liksom, och det gav ju resultat, det gjorde det. Men nu är det mer så här, ja, men kör 4 set, 8-10, 12-15. Du ska se till att vara död efter de seten, men det får du liksom se till att fixa själv. Ja. Så det är ju mer basic nu egentligen, men tycker det funkar bättre ändå liksom. Alltså, resultatet du lägger på din ryggbild talar för sig själv. Du behöver inte vara så komplicerat. Ja, alltså jag har ju alltid varit så jävla nojig över min baksida. Så både rygg och glutes och hamstrings liksom. Bara, fan, jag har ju ingenting där bak liksom. Det är ju kört. Men ja, det visar sig att det har hänt en del där. Och jag hoppas lite. Det hinner hända lite till innan SM. Det vore skönt. Jag kommer att tänka på, just när du säger det med de här mer invecklade schemana, ska jag vara helt ärlig, jag vet inte ens vad klusterset betyder. Men, men alltså, det är just det här att min bättre hälft hade ju samma coach som dig en sväng. Och jag kommer ihåg att jag satt som ett frågetecken verkligen när jag läste de där schemana. Jag tänkte så här, okej, det här är verkligen så här, som du kallar det för, Jonathan, international protocols. Jag förstod ju... Alltså, jag måste säga att de såg ju väldigt mycket häftigare ut än om Jonathan gör, men... Ja, alltså men... på papper ser de så här skitcoola ut. Jävlar, vad hardcore jag är nu. Liksom, för nu tränar jag som en proffs, det är ju skitnice. Men sen inser man liksom att okej, min kropp dör. Jag dör. Det här är liksom för mycket. Jag förstår inte ens hälften av det som står. Ja. Måste man göra så här? Jag måste faktiskt, du som har erfarenhet av The Future-scheman nu, kan du förklara för mig en gång för alla, vad är Around the Worlds? Det är, man sitter på en bänk och sen gör du typ som hantellyft, fast du gör liksom, jag kan backa lite, så du gör liksom cirklar med hantlarna så här. Nu ser inte de som lyssnar på podden, men man sitter ner och så gör man cirklar upp över huvudet med armarna och så ner igen. Ja, typ som tanterna på bodypump. Ja, ja, men exakt. Ja, det är lite så jag känner mig när jag kör den övningen. Nu är den i och för sig väldigt bra, men det är lite så här, kan inte bara köra sidolyft 12-15, 8-10. Ja, men bra, då har jag det klart. Jag har suttit och kliat mig i huvudet på det där ända sedan jag såg det första gången. Jag tror inte Elin fattar heller vad det var för någonting. Nej, det jobbiga är att man måste ju köra med typ så här 4 kilos hantlar, för det blir så satans jävla tungt annars. Så det så här, man känner ju sig som Agda 60 år liksom, som sitter där och ska försöka lära sig att träna. Vi har ju fått in lite frågor också här. Ja, så, spännande. Ja, känner du dig nervös? Ja, lite. Eller så här, ja, vi får väl se om man blir roastad eller inte. jag tror faktiskt inte det är allt för farliga frågor. Jag vet nog vissa personer som har åkt på värre än vad du åker på i det fallet. Ja, men det är ju tur det. Vi kan gå först ut med Samantha Järring. Hon har en fråga till dig. Okej. Okay. Hur kommer du stå dig mot Sara på scenen här, på SM-scenen? Sara är en väldigt bra atlet, men jag är också en väldigt bra atlet, så jag tror vi kommer vara ganska lika mot varandra på scenen. Sen är det bara, jag tror så här, den som kommer in hårdast och fylligast och mest symmetrisk, det är den som tar det. Och sen om det blir hon eller om det blir jag, det får vi se. Kan inte jag säga så mycket. Jag tror att den som kommer in med bäst fyllighet vinner, för att både fitness är ingen deltävling i samma utsträckning som bikini, och det ska vara en liten pinne. Ja. Jag tror fan det avgörs nu på vem som vågar ladda på mest. Så länge när man håller in. Men det kommer det vara i alla fall. Jag tvivlar att Sara kommer att ha. Ja, nej, men ni båda har ju en tendens att kunna bli hårda, eftersom att ni båda har väl ibland varit på gränsen i bikini.
Ja, men jag tror både hon och jag har varit liksom de hårdare bikiniatleterna på scen. Så att jag tror inte att varken hon eller jag kommer ha problem att komma in i form. Så det är bara frågan om vem som vågar ladda mest och inte behöver se tävligt. Ja, och hur vi ser ut bredvid varandra framför allt. Jag menar, det är en sak att se på Instagram och det är en sak att se på scenen. Ja, jo, så är det. Amela, hon undrar vilken du tycker är det världens bästa övning? Det vill säga alltså, vilken är din favoritövning? Det ska vara tråkigt att svara marklyft, som förmodligen alla Förstå. andra skulle ha svarat också. Men det är liksom, ja, men dels är jag jävligt stark i den. Den tar bra på liksom hela baksidan av kroppen. Och man kan grisa lite i den och jag tycker det är roligt att grisa med vikter. Så det, ja, marklyft får det bli. Alltså, jag hade ju varit nöjd med vilket svar som helst så länge du inte sa krabbgång med gummiband. För det vet jag också Nej, att fy det var ju fan. också Har på... du Det var... någon gång haft det i ett upplägg? Har du haft krabbgång med gummiband i ett upplägg? Nej, har jag Har inte du det. fått över det självmant? Ja. Där tog det emot. Alltså jävlar vad det tog emot. För jag säger att det var typ 2013-14 när jag bara ville ha magrutor och en stor rumpa. Det är Okej, värt att nämna. förlåt. Men jag tror faktiskt att när Elin fick sitt international protocol, jag tror det stod faktiskt krabbgång på det någonstans, jag minns inte. Herregud. M.Gaius undrar, han har dels så frågar han ju trolig viktskillnad mellan bikini och BF-scenen, men den har vi nästan lite tagit upp ju. Att du var väl omkring Ja. 69, du är på 75 nu, det är någonstans däremellan då. Precis. Men han undrar också, han slash hon slash hen, jag vet inte, den har ingen profilbild. Den. Den. Realistisk målsättning för SM. Alltså det beror väl egentligen på hur många vi blir nu liksom i min klass. Men ja, en första plats tror jag inte är omöjligt alls. Jag tror det är ganska realistiskt. I junioren i alla fall. Sen senioren, ja men topp sex. Beroende på hur många anmälda Jag det tror nästan det kan bli likadant där, alltså att det går minst lika bra, lite som Boslo. blir. Jag vet, vi pratade om det, var nere sist, Jenny Andersson som jag hjälpte förra året. Hon blev trea i juniorerna, men hon blev också trea i seniorerna. Det var en jättestor klass, för det var ju bara två klasser förra året. Ja. Just det. Så Men att, då. det är när du står där med längre boll, liksom. Ja, men en topp tre då kanske. Man Ja, får definitivt. känna sig så självsäker. Definitivt. Jag låter nästa frågeställare lämna namnet anonymt för stunden. Men om du måste välja, det är så här pest eller kolera. De är alltid trevliga. Att om du måste välja att dubblera Nordiska mästerskapen med en CS-tävling, det är alltså den där Heaton Open som går samma helg. Eller tagga influencer i din Instagram-profil. Oh shit. Är det min sambo som har ställt den här frågan? Ja. Nej, gud vad roligt. Vi har ju smutskastat ganska mycket det här med att de har tagit in CS på tyngre. Så han vet ju att jag så här, vad fan händer? Fan vad jag inte vill kalla mig influencer heller. Oh shit. Nej, men då spelar jag spelar nog fan hellre tv-spel eller dataspel på en fitnesstävling än att kalla mig själv för influencer. Jag får nog välja. Alltså jag tycker ju nästan att han skulle ställt frågan lite värre. Att du skulle få välja mellan att åka på DreamHack, alltså typ 3-4 dagars gamingfestival, eller tagga influencer. Den har varit hårdare och Ja, svårare, tror jag. men faktiskt. För där kan du ju inte tävla. Tyngre känns ju som att det blir lite DreamHack nu. Jag vet väl aldrig. Ja, nej, men det är väl nästan så att Riksidrottsförbundet kan hoppa in där och köra sina pissprover även på gamersarna. Ja, men faktiskt. Tror det ej, men det är väldigt, väldigt mycket inom e-sport. Ja, jag vet, jag har några vänner som håller på med det. De kör ADHD-medicin, det är typ amfetamin. De bara smäller i sig ADHD för att hålla fokus och hålla sig vakna liksom. Alltså, du blir helt speedad. Men du får inte den här riktiga kicken, utan du bara får ett jävla fokus. Nu känns det hälsosamt. Ja, men det gjorde ju verkligen stillasittande vid datorn ännu mer hälsosamt. Ja, eller Ja, hur? ja. Det har faktiskt också kommit en fråga här ifrån din nemesis här inför SM. Två frågor, men vi börjar nerifrån. Vad är största förändringen träningsmässigt vid bytet av gren? Och det är från Sara då alltså. Ja. Alltså jag tror jag
tränar precis likadant och precis lika hårt. Alltså, mitt mål när jag är nere på gymmet, det går ner och ta i utav bara helvete och sen alltså, köra tills jag är spyfärdig. Och då har jag gjort, det gjorde jag som bikinitjej och jag gör det fortfarande som BF-tjej. Så att, ja, den enda skillnaden markant så är att jag tränar mer bröst nu än vad jag gjorde innan, för det var inga prio i bikini liksom. Utan, ja, annars prestationsmässigt, uppläggsmässigt, ingenting. Vi ska fortfarande bygga muskler. Du slipper lägga en halvtimme på att försöka tyda passet bara. Ja, ungefär så. Det säger jag, går ner och vet att jag ska göra 4 set på 12-15 eller 8-10 eller något sånt, punkt liksom. Jag lärde mig de här schemana utan till ganska snabbt faktiskt. Ja. Kalles tog ett tag. Ja. Men det är det jag tänker, för förr har jag ju sett dig lägga upp selfies i glasögon. Är det någonting, är det någon så här krigsskada från de här international protocols så att du behöver ha läsglasögon eller... Ja, men typ så. Ja. Nej, jag har faktiskt linser annars, men glasögonen, det är så här, när dieten är så illa att man inte ens orkar sätta i linserna, då åker glasögonen på. Det är typ så. Jag har ett en fråga också. Jag la precis upp en story med en bild på det, så jättesöt det blev. Men vilken tävling tyckte du var bäst form för att testa en Malmö 83? Vilken tävling är du mest nöjd med formen? Av alla tävlingar jag har kört. Alla du har kört? Sweden Grand Prix. Där kände jag mig liksom, ja, men hård men ändå fyllig, fortfarande kvinnliga former, satte poseringen bra, allt satt liksom. Så det är nog den jag är mest nöjd med. Sen för Lina Karin Jonsson, vad markar du med jättemånga i? Ja, vad jag markar, vad fan jag markar som mest? Jag tror jag markat 120-130. Vad sa du? Så lägg på några kilo. Ja, men typ. Nej, men 150 vet jag att jag har markat, men jag tror inte jag har gått över det. Det är, ja, hyfsat. Hade varit nice att kunna dra lite mer, men jag får nog vinka bye-bye till sådana PB:n på diet nu. Sen har vi nästa. Alltså, hon har ställt frågor innan. Jag kan verkligen inte uttala det här namnet. O-A-N-G-E-R. Jaha, Olivia Angermeier. Om du tittar på detta får du gärna skicka en film med hur ditt namn uttalas. Så jag slipper sitta som idiot varje gång. Men frågan lyder: hur kommer det sig, nummer ett, hur kommer det sig att valde att gå med i GF Athletes? Och nummer två, vad blev det för färg på bikinin? GF Athletes fick jag väl ganska så... Ja, men jag fick ett bra positivt intryck redan när jag skrev med SUS första gångerna. Och började med liksom sätta in i mer vad GF Athletes, hur de coachade och hur de framhävde sina atleter. Och det är väldigt så här, där jag fastnade mest för att det är, så här, det är ingen bullshit. Det är bara raka rör, det är öppenhet, det är ärlighet, det är basic mat, basic träning. Inga krusiduller på någonting, utan det är bara så rakt och ärligt det kan bli. Och då kände jag att, ja, men jag tycker om det här, liksom, det här är fortfarande... Ja, men det är bodybuilding, det är fitness som det ska vara. Det är hårt jobb. Så jag tycker att många ofta ska krångla till det och det ska vara enkelt och gulligt och sådär. Men nej, det kändes mer rakt på sak här. Och då kände jag att ja, men det är så jag vill ha det. Liksom. Sen bikinin kommer jag nog inte avslöja än. Jag har alltid varit... Varför är du så hemma? Jag har ju sagt så här. Jag kan bara se till mig själv, för att jag har blivit sågad jättemånga gånger på jag har lagt upp det, folk skickar så och kollar min nya bikini, så tänker jag inte mig för. Och så lägger jag upp en bild för att det kommer att se jättebra ut. Och så bara, men du måste ta ner den, du vet, för någon panik. Ja. Jag tänker aldrig när någon går ut på scenen, vilken bikini de har. Jag tänker alltså, undrar hur de ser ut, undrar om de är i form, om de bommar, blöta. Det första jag tänkte mig inte liksom bikini. Nej, okej. Okay. Ja, men okej. Okay. Jag hör vad du säger. Ja, men... Nej, men okej, okay, jag kan avslöja. Den kommer att vara typ röd med lite inslag av lila glitter. Så typ vinröd-ish sammet. Och sen fullsmackad med blink. Nu när du säger det, är just det där med att hålla på och dölja färgen och sånt där så himla länge och att det ska vara så hemligt. Elin hade den här diskussionen med Arne Persson på vårt gym igår, tror jag det var. Och vet vad hon fick för svar av honom? Nej, jag skiter blanka fan vilken färgbikini är. Jag är ju färgblind. Och han brukar vara huvuddomare, för att tillägga.
ofta. Ja. Ja. Men i och för sig, jag tror kanske den att färg på bikini är överhypat. Ja. Nu är jag säkert så här Instagram-skadad och vill dölja färgen bara för att alla andra gör det. Det ska jag väl kanske inte sticka under stolen. Ja. Men... fick någon sista fråga här också som faktiskt min bättre hälft, hon kommer in ibland och ställer lite fyndiga frågor. Hon undrar när ni ska återuppta er brevväxling. Oh min gud, just det. Nej, det här måste jag dra lite snabbt, det är lite roligt. Vi var ju brevvänner när vi var små faktiskt. Jag skrev en insändare till den här tjejtidningen Julia när jag gick i, jag måste ha gått i fyran tror jag, där i den åldern. Och så här, sökte brevvänner liksom, som man skrev så handskrivna brev, lite snyggt, klistra på lite klisterlappar och skicka iväg. Och då var ju Elin en av dem som svarade, så vi brevväxlade faktiskt ett tag. Och sen ramlade det ut i sanden. Och sen så inför, ja det måste vara i förra vårsäsongen, då sitter jag och scrollar så här, men taggarna till Better Body Challenge och sådär. Och då dök det upp ett namn som jag kände igen och jag bara, fan vart har jag sett henne förut liksom. Så var namnet, ansiktet, så bara... Till sist så kopplade jag, fan vi brevväxlade för typ där, ja vad kan det vara, 10 år sedan om inte mer där kring. Så ja Elin, du får jättevälkommen att skicka ett brev till mig så lovar jag att jag svarar med lite gulliga hästklistermärken och rosa brevpapper. Nej, sånt här händer ju inte nu för tiden. Nej. Var det också på den tiden att man skrev, obs, foto är ett plus? Ja. Ja. Alltså, var det på grund av att man ville ha snygga brevvänner eller var det, vad var orsaken? Ja, jag tror nog att jag tänkte lite så när jag valde bland alla brev som kom in. Liksom, den här tjejen var söt, henne vill jag prata med. Ja, men hon ser trevlig ut, henne vill jag prata med. Den här tjejen såg jätteotrevlig ut, henne skiter vi. Ja, men typ så. Ja, jag kommer att tänka på att jag prenumererade på den här tidningen Kamratposten, KP, när jag var liten. Ja, just det. Och alltså, det var ju... stup i kvarten så var det alltid så här, det var också så här brevvänner sökes. Och så kunde det vara så här lite knubbiga killar eller något sånt där som söker brevvänner. Och så på slutet står det så här, vill helst ha en kvinnlig brevvän och en tjej som brevvän. Ja. Obs, foto är ett plus, okej. Okay. Tjejer bara, jo nej. Det var lite ny gamla Tinder på den tiden om man säger så. Ja men typ. Ja. En sista fråga bara. Vem tar silver i korta CBB? Josef Barbar eller Kalle Bolund, om nu Josef kör? Oj. Vem blir tvåa? Jag tror Josef blir tvåa. Tror jag. Tack. Nu vet jag inte, du är också så här, jag har ingen aning om hur de kommer se ut på scen, men jag vet ju att Kalle Bolund är ju hård redan. Och på 98 kilo. Ja, exakt, på bild också, men 98 kilo så, ja men... Det märkliga med Kalle är att han är alltid i tävlingsåret typ nästan på 100 kilo. Sen väger han ändå in 77-78 kilo och inte lika hård som han var på 95 plus. Ja, men det är så här, jag har aldrig riktigt sett honom ur form. Tror jag inte. Jag har sett honom riktigt rippad på scen. Nu har jag lite dålig koll på honom faktiskt när han har tävlat. Men jag ser ju bara att han lägger ut på Instagram egentligen. Så svårt att uttala mig om det. Okay. Så jävla politiskt korrekt. Alltså, jag har inte skickat en enda känga till någon. Nej, jag är dålig på kängor. Alltså, jag är riktigt dålig på kängor. Jag ska bättra mig, jag lovar. Ja. Lite grövre i munnen så här. Så... får väl se när dieten börjar ta ut sin rätt. Så brukar jag inte vara så jävla trevlig. Vi kan också ringa efter henne om 3-4 veckor. Alltså. Gör det. Be sus och dra ner mitt kaloriintag och öka kardion och ring mig sen igen. Och så bjuder vi in Sara i samma veva. Då blir det liv i luckan. Ja, då blir det nog, ja. Det blir spännande. Ja, det blir roligt. Ja. Ja. Då kan jag också fråga, vet du, har du någon mer målsättning för det här året än bara SM? Säg inte ja. Lucia. Säg inte Lucia. Nej, inte Lucia. Där har jag gjort mitt, känner jag. Nej. Alltså jag vill ju bli uttagen till nordiska. Det är ju målet. Och sen, ja. Det är det som är det största målet egentligen, att bli uttagen. Faktiskt, att få representera landslaget igen. För det var jäkligt häftigt att försöka i EM. Så jag känner att, ja. EM nästa år känns lite långt bort just nu. Men nordiska känns mer realistiskt. Kommer även Sara dubblera som senior i Body Fitness, vet vi det?
Jag vet faktiskt inte, men det skulle jag nog tippa att de kommer göra. Det kan ju vara rätt häftigt om de plockar ut 2 juniorer i seniortruppen till Nordiska. Ja, ja, men det vore faktiskt rätt häftigt. Det börjar gått för framtiden, för att det är dags att släppa fram de nya nu. De har gamla med hängiga knä och sånt, de får fan kliva undan. Precis. Ja, men både jag och Sara har ju potential att kunna stå som seniorer också, tycker jag. Så att det vore roligt om de gjorde det. Är hon junior nästa år också? Är hon yngre än dig? Nej, vi är jämnåriga, tror jag. Jag tror hon är 95 också. Så att hon är junior. Det är hennes sista år som junior också. Mm. Tror jag i alla fall. Ja, men vi kan väl börja avrunda där då i sådana fall. Ja. Är det någon extra du vill tacka? Det har vi glömt säga till bikini och sånt. För det är billigare, så jag promoter dem om du vill. Vad sa du? Om du har någon extra du vill tacka som hjälper dig med bikini eller grejer eller någonting. Om du... Ja, jag har ju faktiskt en väldigt otroligt duktig sömmerska som hjälpt mig med min bikini. Som, alltså nu, vi var och tog mått i måndags. 2 dagar senare så var bikinin färdig för provning. Pia Ågren heter hon. Pias blingsuits på Instagram. Och alltså, hon har inte bett mig att marknadsföra eller någonting. Och vi har inga sådana avtal. Men jag gör ändå för att jag tycker hon är så fruktansvärt duktig och noggrann. Och ja, exemplariskt bra på det hon gör verkligen. Så tips till alla bikini BF-tjejer att höra av er till Pia om ni vill ha en riktigt bra bikini. Då går vi ut med det då. Ja, men det tycker jag. Det tycker jag. Ja, så får vi tacka så mycket för att du ville vara med här som första tjej dessutom. Det är milstolpe där. Tack själva. Det var väldigt roligt att vara med. Ja, vi har ju bara haft med killar än så länge. Det har ju lite varit det här att ja, tjejer har inte vågat, kan vi säga. Vi... och sen kommer jämställdheten in att vi kanske borde ha med en tjej också. Vi kan inte bara sitta här med gubbarna och prata. Nej, ja, men det är feminister, så vi var tvungna. Det är därför du är med. Ja, precis. Ja, Gudrun Schyman ringde. Ja, eller hur? Ja. Men ni tog mig före, eller hur? Ja. Såklart. Ja. Nej, men fortsätt lycka till här med dieten och så ses vi väl antagligen om 8 veckor, misstänker jag. Ja, men det gör vi. Mm. Ja, får ni ha det så bra tills dess. Detsamma. Hej.